I'm sorry, Cole. Jag måste nog säga att det här är den coolaste. Japp. Yep. Jag gillar det. Öppnade du den där grinden nu? Nej. Men fan. Jag stötade i en halvtimme. Jesus. Spelade du in det här? Vet du hur många gånger jag dött emot dem? Du har det alltså? Ja, ja. Oh shit. När de sprängs är det vad de gör. Ja, du håller koll på din mätare. Små grodorna är horor och med. Hatar de här jävla grodorna. Shit. Håll ut ur gasen. Gustav. Vad gör du? Jag säger att jag hatar de här grodorna. Men du springer ju rakt in i gasen. Hur ska jag kunna döda dem annars? Du skulle springa runt gasen. Du ska blåsa bort gasen med din mun. Hur fan gör man det? Jag ska träffa hunden. Nej, jag misslyckades. Skulle slå honom i magen. Sådär. Låt mig ta honom. Okej. Han är inte så tuff. Ja, Ryu är tillbaka. Det är han igen! Vänta, provoka han lite först. Yeah! Hej! Alex är här. Han väntar! Han står där och väntar. Ja, titta, där gör han. Hej! Åh. Oh. Han är en riktig kämpe. Låt mig ta honom. Okej, jag väntar här. Snyggt, jag med. Jag tar ätit lite godis länge. Men så kom då. Kom igen, Bemid. Oh, fuck. Tassi. Förhoppningsvis attackerar han inte han bara. Ja, oh, han är efter mig. Hjälp. Aj. Han vill ha dig. Aj. Nej, en NPC vill ha mig. Han skiter i mig, han ska bara efter dig. Ja, jag ser det. Han vill inte ha mig här. Sluta förfölja mig. Nej, vilken jävel. Ta honom. Akta dig. Aj! Fuck. Nu tar vi Alex. Aj. Rör det här. Han har eldat sitt vapen. Ta rödingen. Okej, lila går efter mig. Han vägrar. Gotcha! Haha! Oj. Yes, jag fick tillbaka flaska.
Slut med att tutta. Ska vara svag. Ja, du kan. Det här kommer inte bli lätt, Gustav. Varför menar du, varför säger du så? Okej, okay, fy fan vad tung jag är. Oj, oj, oj. Fy fan vad tung jag är. Wow. Aj. Jag borde sätta på mig en starkare sköld så att vi kan switcha på riktigt. Nej, tack. Aj. Area 10. Wow. What the fuck? Kan inte de bugga fast som förra gången? Just det, du slog en aldrig legit. Nej, de buggade fast i hörnet. Jag har tre flaskor. Hallå, bryr dig inte om mig. Hej, bryr dig inte om mig. Bryr dig fan inte om wow, mig. Wow, vad var det där för attack? Nej, jag har fan ingen aning. Är hon efter mig? Det är lugnt, jag kastar granater på henne. Sådär, där har vi det. Nu är det hoppas att försöka blocka de där attackerna. Och slutar aldrig. Jag är död. Det var försök nummer ett. Hon, en. Träffar din hand. Switch you. Oh, hon är efter mig. Ta det lugnt, ta det lugnt. Jag har ju bara slagit mot henne en gång, så jag kan inte heller hennes moves. Jag måste akta på hennes hand också. Jag tar henne. Ja, men kom då. Wow, den var långsam. Switch you, switch you. Switch you, switch you. Det var nära. Hur många flaskor har du kvar? 9, 6 menar jag. Jag var uppe ner och vände 9. Yeah. Kommer den andra? Hon är här. Nu svänger hon. Hon dansar som jag brukar göra. Fast lite mer OP. Ja. Men han ändrade sådana här range på det. Eller varför? Wow. It's literally gaining thousands by the minute. What the fuck? Yeah. Forget, you'll get the full invader pack. Ta dig därifrån. Fan, jag kan inte komma ut! Ta mig. So silly, it's people are literally throwing money at it. It's hilarious. Oof, check it. 2.5 million of 50,000. It's incredible. Oh my god. Ja, tre flaskor. Man efter dig. Oh, okay, then we're done. Okay, nu gör hon den igen. Attack. Det var för tidigt. I'm sorry. Jag bara en person på det, men... Jag med. Men vi är nära. Switch. Jag kan då henne. Ta mig då. Jag har inga flaskor kvar. Jag ska kunna ge dig den. Slutar aldrig svinga du. Alltså, det är en intressant fråga. Det är en intressant fråga att ha på en quiz. Have you ever been in an accident that resulted in your death? Yes or no? Hon är. Hörrni, have you ever been in an accident that resulted in your death? Fokus! Ett slag och snabbt, jaaa! Det gjorde en bomb. AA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 A
fan vad vi är bra. Fy fan vad... Vi har tagit studenten. Vi har tagit dancer. Fy fan vad vi är bra. Ta det härifrån. Han kom bakom. Alla fiender här är döda. Nej, här kommer röda tillbaka. Vart tror vila vägen där? Vila här! Fan, det är så mycket som händer här. Jag hänger inte ner. Kolla bakom oss. Jag har koll på trappan. Här kommer han. Aj! Kom igen. Bitches! Men vad fan, jag träffar ju! Alltså jag blir asirriterad på det där skiten. Ja, en flaska. Åh, han dödade den! Åh, vilken... Nej, yes. Han tar den vägen. Nej, jag ramlade ner! Hur gick det till? Han hoppade ner ett också. Nej, jag kröp. Aj. Ah! Alla flög iväg. Ja, hon blev träffad. Jag har bara en flaska kvar, Gustav. Ja. Jag mår inte så bra. Om du kan gå och slåss mot det röda så tar jag den här orangea. Fraja. Hey. Klarar du dig? Han är nästan död. Han måste hjälpa sig. Oh boy. Det kommer bli en oavgjord strid. Jaha. Vi har ett liv kvar, båda två. Ingen vägrar. Ingen tänker använda flaskor. Jag jagar iväg. Nej, jag förlorade. Du fucking skämtar. Nej. Oh, fuck. Jag var två. Det är lugnt. Han är sportslig, Freja. Hej! Hej igen. Han blir så uttröttad på det här. Jag menar, han tjänar inget på att slå mig. Vill du slåss mot honom? Kör du. Kör. Ni två. Slåss. Kom igen, han är riktigt schysst snubbe. Nu kommer John, jag kan ta John. Ja, yep. Nu no trespassing! Oh shit! John är en sån här som parerar. Åh, han är elak! Vi delar, vi byter bara smällar. Han kan parera med den där katanan. Tänk på det. Så jag märkte det. Hela dig.
Wow. Nej! Gjorde han det? Han fick in den i mig. Åh, nej. Men jag har ju inte suttit på någon. Hej, det är vi igen. Det är hon? Japp. Du drar hit henne. Okej, hon vill inte. Det var precis så jag nådde. Snyggt. Det blev hon super. Aaron. Tada! Nope. Inget sånt där fult spel. Åh, fy fan, vilket damage han har! Ja, jag kör inte riktigt vad han gör. Vad är det för val? Han buffar också. Bra. Det förtjänar han. Jag tänker också buffa. Shit. Alltså, jag hatar det här jävla lagget som är. Så ja. Han var lite lurig, men han klarades inte. Hej! Bitch! Varför slåss krabban emot mig? För att den hatar dig. Men vad fan, jag var ju förvandlad! Ja, men då kan se dig. Uppehålla någon. Oh fuck! Här är den! Jag tar hand om krabb. Rosarias fingers. Bitch! Bitch. Kör vi mot bitch? Det kommer en till nu. Är det en död? Asriel. Var är han? Den. Här, vänster. Båda här. Men va? Fan. Nej, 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 nej! Back off! Shit! Haha, jag fick dem att slåss mot varann. Kom igen Gustav, in i grottan! Ställer sig hela sidan. Ja, det är till, den till! Helvete. Okej, jag tar honom då. Aj, jävlar vad han skadade med den där. Jag träffar ju fan inte! Så jävla irriterad på det här. Nu träffar jag, tack. Det är ju ett riktigt krig nästan. Yes! Oh, det var precis så jag kom undan för det där. Det är de där fingrarna. Elysium är här. Den jäveln. Du kommer aldrig få tillbaka ditt liv. Oh fuck, bakom! Okej, uppehåll dem. Den. Han kommer mot dig! Ah, han tryckte inte den i ryggen på mig! Ja, nu är de efter dig båda två. Nej, stå, jag försökte! Nej, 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 nej! Heal up, buddy. Så. Ja, bra, bra.
nej! Yes, yes, yes! Fick båda! Åh, oh, nice! Åh, oh, fy fan vad jämnt det där var! Vad jobbigt det där var! Vad fan måste han till snus på det här? Här är han! Han gömde sig, han var osynlig. Och nu är han efter mig, han har ett en rapier. Så han kommer bli rätt tuff att slåss en mot en. Spring mot mig! Ska jag backstab han? Eller så är han inte där. Han är död. Vad fan? Han var inte så där superskill. Vad fan? Ja, hallå. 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 I'm sorry. Det var min sista sån här jag hade. Den är förgiftad så vi kan se vad den är. Ha, den är osynlig men det hjälper inte. Jag gör med mig. Ubadashi är redo. Mm. Ja. Visa dig. Ah, kom undan. Akta dig. Oh. Det är ingen mening, det gör ingen skada med dem där. Akta! Ah! Vad gör du? Ah! Det leker tjur. Hej hej! Hörru, så det gör man inte. Wow, det här är en ganska så dålig kille. Vänta! Jag vill visa upp mig för honom. I'm sorry. Du infusar dem till något. Mm. Nu går vi. Ja! Ja, jag tänker om! Akta dig! Spring! Gör Aj! Spring! Hela dig! Aj, jag gjorde ont! Är han död? Målbrottstruppen, attack! Aha! Ja! Spring över bron! Kommer de nu, eller? Ja. Men det kom bara en! Oh shit, oh shit, oh shit! Nej, Gustav! Jag lever! Du lever! Jag kommer ner till dig. Hur fan kom man härifrån då? Pilla kropp. Nej men... NEJ! Han! Det här såg jag. Det är så jävla coolt tills du träffar den där väggen och du säger plonk. Ups. Det var inte meningen. Jag gillar att de gör dem asaggressiva också. Nej, Gustav! Gustav, slägg hore! Jag går och dricker en öl nu. Hej då! Du har en kille bakom dig. Japp. What? Nej! Nej, Gustav! Jag ska testa lite grejer. Jag måste stänga av datorn, men vi hörs. Okej, hej. Elisabeth är här. Elisabeth! Det är Elisabeth. Ja, det är hon. Ah! Oh, han har ett vapen. Fick du inte in något slag? Nej! Det är ju helt otroligt. Fuck that. Var är du på väg då? Hon ramlade ner. Jaja, då drar vi. Vi kan gå in i basrummet och lämna henne bara.
Men du står fan i vägen. Hon vill definitivt parera. Och nu springer hon iväg. Yes, yes, bra jobbat. Fortsätt så. Det var inte riktigt meningen. Men okej. Okay. Det får duga. Det var det fulaste vi har gjort hittills. Never fear. Jag hoppar ner för nu är vi invaderade. Akta. Låter den... Jag vet inte om han kan bli skadad av bubblingen. Akta! Akta! Okej, du måste ha använt fingrarna förra gången, var ärlig nu. Nej. Jag tar det som ett ja. Fuck's sake. En timme senare. To my heart I must be true. Nothing left for me to do. You're the one I want. You're the one I want. Mål. Du har två sa det. Så såg du gick mot det så bara... Wow, han hoppade över mitt slag. Vilken badass. Fötan, damn fucking retard. Dra åt helvete. Där han. Tada, common scrub. Vill du slåss? Ta du. Du är bättre än vad jag gör. Jaha. Han är väldigt chill. Ska vi slåss eller? Alltså. Nope. Kan man lämna in Sunlight med Rolls någonstans förresten? Börjar. Jag är inte säker på vad man gör med dem. Nice try. Åh, oh, snyggt! Åh, oh, nu bytte han till något annat. Oh, vad är det där? Jorms Great Hammer, tror jag. Yeah. Come and scrub. You better watch out. You better not cry. Sådär, ja. Faggot! Hej! Hej hej! Wow! What the fuck? Ta grejerna! Hela dig! Jag uppehåller honom, kanske.
Nej, han tänker sikta på... Kan han sikta på mig? Bra. Ta dig till utgången, fort! Han siktar på dig! Han siktade på mig. Vilket håll ska vi till? Vi ska ju till dörren där. Det är som prop hunt det här. Han är på väg. Ta honom, ta honom! Yes! What's up, nigga? Sneak attack! We thought you were invading us, we were invading you! Fy fan, vad ägd! Akta dig! What? Ska du bara låta mig ta honom? Nej, Zacke, se tillbaka! Nej, jag springer! Jag står ut härifrån. Kom igen. Det här är väl helt okej. Nej. Alltså vad... Han är ju tung. Han är ju fetrullare. Nej, han kommer. Ja, jag blev en... Jag blev en grav. Fan vad värdelöst. What the fuck? Tänk lägga mig här på marken. Han har ju buffat vapnet, för fan. Ja, det får du också göra, om du kan. Ja, men... Nej, jag kan inte det. Fucking... Cheater. Slå på mig. Fan, jag sitter ju fast. Det är tuff. Tror att du klarar det? Vad fan, jag måste ha liv! Jag hinner inte få upp mitt liv, för fan! Det är inte lätt när det är svårt. Han är aggressiv. Jo, tack som fan! Åh, oh, nice! Ja, ja, ja! Jag har honom nu. Ah, lite för långsamt. Tåget mot riddaren. Nej, men fy... Nej! Ja, du får ta han. Jag såg inte ens vad som hände. Ja. Bra jobbat, grabben. Faggot. Bra läge. What? Jag kan inte se den. Va? Gustav, den är osynlig för mig. Jag kan inte skada den eller någonting. Den är inte där. Den är långt bakom dig. Där, nu står den i den. Den är osynlig för mig. Okej, jag tar hand om killen som är här. Zoom. Här igen. Men för... What? Nej, det biter mig! Oh. Du bara flög upp i luften. Du klarar dig, du klarar dig! Det gäller dig. Nej. Du klarar det? Ja. Åh, oh, bra. You the guy. What the fuck var det för skit? Nu har vi två stycken här. What the fuck? What? Akta dig. Den snubben är uppe och skjuter. Det gäller dig. Vad vill du göra? Kör du! Den drog hem. Jaha! Den kraschade eller något.
Siken, han bugar. Ska vi slåss? Oh. Nice, snyggt. Snyggt. Nej. Jävlar vilken skada. Viktan. Ja. Oh, kolla. Vad snyggt var det inte. Ah nej, inte till. Har du använt fingrarna eller? Nej. Är du helt säker? Ja. Ah, vad sakna. Fucking hell. Men vad fan? Men sen den där killen där uppe måste dö. Jag går och tar hand om den. Jag tar det. Okej. Okay. Ja. Träffade mig igen. Fuck, fuck everything. Så han är död. Oh fuck. Jag är med efter mig. Oh shit. Kan du ta hand om den där? Han kommer till dig. Men va fan? Ja, vilken bitch. Okej, okay, jag har ett par flaskor. Ska jag ta hand om den här? I okay. Siken igen. Du kommer upp! Aj, au, au! Akta! Jag är en staty. Där är han! Ja, där är någon. Kan du lura honom till mig? Polaris. Vad gör han för något? Akta bakom mig! Det är två! Ja, han buffar. Och han skjuter bak på dig. Aj! Så, en är död. Snyggt! Han var inte så dryg längre, du. Nej! Ja. Nej. Let's go! Skip a fighter! Det var dåligt. Aj! Det kommer bli så lätt när vi är två. Kom efter dig allihop. Fucking hell! Gotcha. Var han kort? Varför dör han inte? Tack! Nu får du ta hand om allt, jag står här. But fuck you, eller? Jaha, oh. Jag tittar på mig, mick på dig. Aj! Oh, what the fuck? Jag hoppas du klarar dig nu. Oh, fitta! Jag är där. Wow! Jag dog på en... Det var inte ens ett slag, det var bara eld. Det var bara lite eld. Aj! Aj! Fuck! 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 Tack så då! Självklart dör vi mot den enda bossen som borde vara lätt för oss. Jag måste ta mina själar. Aj! Bra. Det är flera nu.
som en hund. Ja. Switch upp. Aj! Yeah. Fittnille. Switch. Fan jävla superattacker han gör då. Fan, du har ju fan mentalt sammanbrott, din jävla. Nej, jag tog mig med samma attack igen. Det är bara du. Men jag hatar dig ibland. Visst, ja, det här var ju den bossen du hade problem med. Alltså, jag hatar dig ibland. Ha! Bra jobbat. Bitch! Jag försöker ta mig till mina själar. Ja, de slåss med varandra. Yes. Aha. Han är nästan död. Så bra, tack. Jag ska försöka att inte bli fångad i den där elden den här gången. Där var den. Det var nära. Wow. Allvarligt, din mamma. Sug en balle! Jag har dem. Två Estus-flaskor där, tack. Switch. Jag kommer. Den är nästan död nu, den jävla horan. Ta sista slaget. På hela dig. Vad fan! Go, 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 go! Jag tar honom då! Ah. Okej, okay, som du. Fuck! Fan! Du ville bara inte förlora en sista gång. Nej, jag pallar bara inte mer den där skiten. Här är the real deal, du vet jag inte hjälpt till. De är döda. Är de döda? Ja, jo. Ta sista slaget då, Färgut. What the fuck? Varför är det här? We're not gonna take it. No, fan, we're not gonna take it. We're not gonna take it anymore. Yeah. Först jag försöker den här gången liksom. Aj! What the fuck? Klarar du dig? Jag lever!
Nej, då.